spelet. Ja, det är bra. Och Skrabb. Och vilket mål! Simon Skrabb gör 1-0 för Åtvidaberg med den där konstsparken. En underbar avslutning utav Skrabb. Det kan ju faktiskt vara årets mål. Imponerande prestation utav Skrabb efter Bergströms förarbete. Och fjärde målet den här säsongen för Simon Skrabb. Bergström som tar några snabba kliv in mot mitten.